God morgon, Anna Kinberg och en annan moderat, riksdagsman Fredrik Reinfeldt. Vad säger du själv, Anna? Är det rimligt att satsa så här mycket pengar på just dig? Jag tycker att det är rimligt att satsa pengar i valrörelsen. Och det gör Moderata ungdomsförbundet i Stockholm och det gör partierna och så. Och sen har MUF-distriktet i Stockholm valt att lyfta fram mig som kandidat. Precis som vi faktiskt lyfte fram Fredrik för 2 valrörelser sedan och alltid har satsat på unga kandidater. Kostade det lika mycket då för 2 år sedan? Det har alltid satsats mycket pengar i valrörelsen. Men kostade det lika mycket för Fredrik? Jag kommer inte ihåg de siffrorna. De hade jag inte insyn i då. Vad säger Fredrik själv? Vad kostade din valkampanj då? Ja, det var ju ingen valkampanj i syfte att bli personvald. Men jag håller med Anna om att vi alltid har profilerat yngre kandidater. Det ska vi fortsätta Men vad kostade din kampanj då? Ja, det var en affisch. Så att den kostade väl inte ens 5-6 tusen någonting. Men, så att det, men andra sidan, det var inget personvalsinslag i den valrörelsen. Så att det var en helt annan... Tycker du själv är rimligt? Kan vi inte svara lite enkelt? För frågan var ju, är det rimligt att satsa det här beloppet? Det måste ju väljarna avgöra. Jag tycker att det är mycket pengar. Det är klart jag tycker det. Ja, fast nu frågar vi er som sitter här. Väljarna avgör ju det när det är val så småningom. Så vi behöver inte vänta till dess. Vad tycker ni själva? Det jag vill göra med kampanjen är att väcka debatten. Jag är inte kändis. Jag har inte gått emot min partiledare eller något sånt där. Utan jag vill bli personvald av politiska skäl. Och då måste jag nå ut med det till Stockholm. Det bor liksom miljoner, men en och en halv miljon i Stockholm. Mm. Och de vet inte vem jag är, då måste det ut på något sätt. Och det kostar pengar och då är det klart att jag är glad att få vara med i MUFs radioreklam. Om nu pengar får så stor betydelse och du säger det kostar pengar, man måste, då blir ju en väldigt enkel slutsats att den som har väldigt mycket pengar har väldigt stora möjligheter. Är det bra det? Nej, tycker jag inte. Jag tycker det är orättvist att förmögna riksdagsledamöter kan köra personvalskampanjer till exempel. Det är klart att det är orättvist, men det är inte, tror jag, helt enkelt att bli personvald i Stockholm just faktiskt. Utan det är nog så här det funkar, på gott och ont. Man måste göra, jag tycker det är okej att göra reklam för politiska budskap så länge man redovisar var pengarna kommer ifrån och vad det är för budskap man står för. Vad tror du att det betyder att det nu har blivit känt att man satsar 360 000 kronor på det? Jag tror det är ärligt mot väljarna. Då vet de vad jag står för och var jag kommer ifrån och vilka jag har bakom mig. Det tror jag är bra. Fredrik, du sa tidigare att ni har varit väldigt mycket för och satsat på det här med personval. Tänkte ni aldrig i förväg på risken för de här konsekvenserna? Jo då, och det har pratat mycket om. Det pratas för mycket om det. Det pratas nästan bara pengarna eller personvalet. Och vi har många internationella exempel på en stor trötthet just visavi det här att alltid behöva jaga egna pengar. Och de risker som ligger i att få kopplingar av olika slag. Egentligen är det lite... Det förstärks väl då kritiken? Ja, den risken finns alltså. Det är därför jag också har reagerat när det blir väldigt stora pengar. Samtidigt så känns det lite konstigt ibland när vi jagar tusenlappar när det gäller personvalskampanjer men glömmer miljonstöd som går. Ja, men den största kopplingen vi har är ju mellan LO och Socialdemokraterna. Mm. Och det har nästan aldrig diskuterats därför att det är vi så vana vid. Men nu kommer det här nya att vi personligen kan samla ihop pengar. Men då kan jag trösta dig Fredrik om avbryta det. Vi ska diskutera det den här veckan. Mycket om bra. Partiernas propagandamiljoner. Det här var första steget. Okay. Tack för att ni kom hit.